Men då har vi nått det första stoppet här på Island. Cirka en timme har vi färdats. Nu ska vi kolla på vattenfall. Är du redo, fru Eliasson? Ja, jag letar efter dina vantar. Jag vet inte var du har lagt dem. Vantlös. Ja, för det är allt annat än varmt här. Det var nere på 1,5 grad som kallas när vi var uppe på toppen av berget där med allt snö. Nu är det typ 5. Så att det är nice. Ja, här är det får överallt. Ja, och fåren på Island är ungefär som korna i Indien. Det är heligt som tusan, har vi hört. Kostar 2200 isländska och det är ju inte så farligt. En isländsk peng är typ 0,08 svenska kronor. Så att det, för den här parkeringen så blev det 167 svenska pengar för 2200 isländska pengar. Så 100 isländska är 8 kronor. Det är nästan lättare att komma ihåg. Mycket bättre. Du är så pedagogisk, älskling. Ja, vandringen till det här vattenfallet då, Hengifoss, det är ungefär... Vad sa vi nu? 40 minuter tyckte jag de sa, men hur långt det vet jag inte. I lite taskig terräng. Ett par kilometer skulle jag gissa. Ja, nu har vi nått toppen på Hengifoss. Ett vattenfall som ska vara det högsta på Island. Så det ska vara 128 meter högt. Så jäkla kul. Tyvärr får man inte gå hela vägen fram, men det har varit magiskt. Hela den här vandringen upp de här dryga 2 kilometerna. Tror om vi ska lita på de tabellerna som är här så är vi på över 2000 meters höjd. Mm. Ja, det är magiskt. Ja, det är riktigt häftigt detta. Mm. Wow, wow, wow! Så jäkla vackert. Ja, men då har vi kommit ner och det här finns lite sådana våffeltasting. Faktiskt jäkligt gott. Mums. Ja, då är vi tillbaka nere på parkeringen. Ja, och vi sa det flera gånger att det var så jäkla skönt för vi var precis rätt klädda för att hantera både blåst och regn. Ja. Lager på lager. Precis, och vindtät och regntät jacka och bästa skorna som också är regntäta och vindtäta. Det gör så jäkla mycket. Det gör jättemycket att man har rätt kläder på sig. Så det är som talesättet går. Ja, det finns inget dåligt väder. Bara dåliga kläder. Så är det. Ja, då har jag hittat en camping som bara ligger 6 kilometer härifrån. Så nu drar vi tycker jag. Ja, för trenden fortsätter.
Vi bokar aldrig någonting. Nej. Går det så går det, annars får man hitta någonting annat. Finns säkert någon camping i någorlunda snar framtid ändå. Det tror jag säkert. Let's go. Ja, när vi kommit fram till en liten hydda. Alltså det är en kontrast liksom att vara van av att kriga över i tid och få plats. Här är inte en käft alltså. Både skönt och konstigt. Det är slippa kriga om platserna. Ja, och den här campingen är ju inte som campingar är hemma, utan vi har ju förstått att det är mer som parkeringsplatser. Man hänger ju inte på campingen här, utan hänger ju i allt det vackra runt omkring. Så det var en liten QR-kod som man skulle scanna och betala, och här står vi nu för 490 kronor utan el. Vill man ha el så var det 600 kronor per natt det kostar att stå här. Och sen finns det ett litet hus där borta där det finns toa och dusch. Annars finns det liksom inte så mycket annat att pyssla med. Men allt är så vackert här ändå ju. Tju-tju! Ja, och här ska vi bo i natt. Inte i tåget då, i husbilen. Men kul med första anhalten på Island. Övernattningsanhalt. Ja, vi är nästan helt ensamma. Där står vi. Här sitter vi och planerar på analogt vis. Faktiskt jäkligt nice att ha bra överblick över hela ön. Detta är bara halva ön, för resten är på andra sidan. Men där kom våra polare. Tyskarna med den monsterbilen. 6-hjulsdriven. Herrejösses. Alltså den är så cool så att klockorna stannar alltså. Kvällens måltid blir soppa. Japp, Ja. kantarell. Vi glömde vispan. Man tar vad man har. Det går lika bra med elvisp. Är det till att skumma mjölk eller vad det är? Japp. Ja. Man tar vad man har. Riktig hälsomiddag. Vad fasiken. Vi har vandrat och efter soppa. Och... God morgon. Ja, vi gick i säng rätt så tidigt igår, men vi har ju också för att det finns en tidsskillnad här på Island jämfört med Sverige. Då Anneli sa att vi ligger 2 timmar efter gör vi. Ja, det är frukost i görningen. Ja, det var frukosten intagen. Vi satt också och funderade lite på Starlinken. Det har funkat väldigt, väldigt bra sen vi fick igång den hemma. Och bara för skojs skull så gjorde vi en mätning. Vi gjorde en mätning hemma där vi fick ungefär 174 megabyte. Och här fick vi 58 ner och 10 upp. Och gjorde man en bredbandskoll på samma nätverk då, fast på min telefon, så hade vi 23 ner och 30 upp. Så det är ju inga raket. Det är ingen hastighetstävling här. Nej, inte. men den gör jobbet för allt vi behöver den för att ladda upp film, ladda upp inlägg och sköta kontakten med omvärlden. Så att än så länge klockrent med Starlink tycker vi. Det enda vi har gjort är att pluggat ur kontakten på natten för att spara ström. För den tar lite watt och vett. Ungefär en 20-30 watt drar denna. Vad vi kan urskilja på ekranen i alla fall. Vår Victron-panel. Plus att den gör ett litet sådär buzzing-ljud. Lite så i bakgrunden. Ingenting man tänker på. Men är det helt knäpptyst i bilen, vilket det sällan är. I alla fall inte på dagtid, så därför så kan man ju utan problem vara igång på dagtid. Precis. Men när vi går och lägger oss bestämde vi igår. Nu har vi bara varit här en natten. Ja. Så vi får väl se. Vi kommer att utvärdera den i slutet av resan. Hur den har varit, såklart. Men so far, so good. Ja, verkligen. Och det krävs att man står under Bar himmel. bar himmel. Ja.
Den gillar inte tak eller grottor. Nej, vi ska inte ner i någon grotta då. Ja, idag är inte vilken dag som helst. Det är midsommarafton. Ja! Och vet du vad? Vi har sett att ni har fantastiskt fint väder, men vi kör med det traditionella midsommarvädret. Vi tog med det till Island. Det känns tryggast. Men vi har ändå tänkt att ha det hur bra som helst. Vi ska prova några varma källor, har vi tänkt. Så vi hoppas att vi får komma in där. Ja, men det hoppas vi på. Och grattis till alla ni islänningar. Ni hade ju nationaldag igår och det missade vi ju helt. Men det var ju en ära att komma hit på er dag. Precis. Så att nu drar vi. Berta står redan och tickar. Hon är redo som tusan. Och vi också. Ska vi hoppa in i henne? Absolut. Let's Nu go. kör vi. Men då har vi nått midsommarbadet. Ja, då har vi nått det här stället. Vök. Och detta ska vara ett mer kostnadseffektivt alternativ till exempel Blå lagunen som är så jäkla besudlat med turister. Helt fantastiskt. Nej, jag ser inte fan. Ska jag göra det? Jag vet inte. Det får du välja själv. Oh! Jesus! Ja, men detta här var en riktigt uppfriskande och mysig upplevelse tyckte jag. Ja, men det var jättetrevligt. Vad var det kostar nu då? Det kostar cirka 600 kronor per person om man tar utan handduk och badrock. Om man ville ha det så var det lite mer. Ja, det fanns lite olika paket man kunde ta där inne, men vi tog det billigaste. Vi ville ju bara nyttja de varma polerna. Ja, precis. Och vi har ju handdukar med oss, så det var inga problem. Ja, vi lämnade sparanläggningen och hörde ett jäkla muller. Eller vi såg rättare sagt från vägen. Alltså wow, vilket våld. Och våldet tror jag kommer därifrån. Wow, wow, wow. Ja, enligt skylten där nere på backen så ska detta vattenfallet trumfa gårdagens med hela 11 meter. 139 meter högt. Alltså det är så jäkla nice. Det är sicken natur, alltså allting känns så oförstört, så liksom bara perfekt. Har ni en dröm om att åka till Island, gör det för fasiken innan det är för sent. Wow, wow, wow! Ja, sicken grej älskling. Alltså det är... Vilket vattenfall! Ja, det är sicket dån. Det är helt sjukt vilket våld. Och det var bara något vi såg från vägen. Ja. Helt otroligt. Här finns drivor med sådana här saker. Den ena är värre än den andra, så är det alltid. Men det är så magiskt att kolla på, för det är sånt här som vi uppskattar något så ofantligt. Helt otroligt. Nu tar vi en stund och bara njuter. Ja, naturen levererar.
Nu har vi nått ett nytt mål och faktiskt stället vi ska övernatta på i natt, eller idag. Och vintertäcket har kommit på. Vi märkte det i morse när vi avslutade på det förra stället att vi hade en jäkla massa kondens på insidan och det vill vi inte. Det gick en halv hushållsrulle till det. Så att, och så många hushållsrullar har vi inte med. Så. Det ser lite gulligt ut. Ja, alltså vi har ju kommit till Studlagil Canyon och den är ju världskänd. Alltså vi var ju bara tvungna att komma hit och se hur det ser ut på riktigt. Och den är ju känd alltså för den så här, det är nästan kristallformade stenar. Alltså om ni kollar på bergsväggen här, det är så jäkla häftigt att Moder Natur har kunnat skapa något sånt här för oss att njuta av och uppleva. Jag tycker det är så vackert. Detta är någonting verkligen speciellt för mig. Och för Anneli också för den delen. Detta är fan rätt coolt alltså. Det ska jag inte sticka under stol med. Men allting har sin gräns, anser jag. Ett bra foto är inte alltid värt att kasta in handduken på. Vattnet är rätt kallt. Det är vassa stenar och det är strömt. Midsommarafton idag. Här står jag, mitt ute i absolut ingenstans på Island. I ett litet utekök. Svinkallt är det. Men det är ju så det ska vara på midsommar. Så bara fixa lite potatis och så blir det sill till mig med gräslök och gräddfil. Medan Ludde får vegetarisk schnitzel. Lite midsommar ska vi allt ha i alla fall. Jäklar vilken dag alltså. Alltså det ena avlöser det andra. Det är så mycket intryck som man blir helt galen. Idag har det ju varit lite extra regnigt faktiskt. Och det har inte stört så mycket. Men det blir mycket som hänger på tork på toa. Så där avlöser det ena efter det andra. Badkläder från en förmiddags. Det är underställ och det är handskar. Lite underkläder och handdukar. Det ska bli så kul sen när vi får lite uppehåll och får använda mitt lilla utekök som jag kittar i ordning. Tänkte, det väntar man väl till det har slutat regna. Förhoppningsvis. Men det ser ljusare ut. Prognosen framöver nu ska bli mycket bättre. Vi snackar alltså inte 5 grader. Vi snackar kanske 10-13 grader. Så att det blir riktig sommar. På isländskt sätt. Ja, detta är så midsommigt det kan bli en kall och blöt junidag på Island. Yes. Vi sparar på disken. Skål älskling. Ja, det gör vi. Vi samsas. Men det blir ingen jordgubbstårta idag. Det blir inte det? Nej. Vi får nöja oss med potäter och det lite... Det finns en jordgubbs Marabou mjölkchoklad till idag. Det är du. Det var det närmaste jag kunde komma. God morgon. Ja, här har vi stått bra i natt. Det är en jäkligt enkel och precis som den förra. Väldigt enkelt ställe att stå på.
Här finns alla sorter av bilar som ni ser i bakgrunden. Allting från små skåpbilar till den här stora monstret som förföljer oss. Känns det som. Ja, då var vi tömda och fyllda. Det enda vi inte har lyckats med än så länge att hitta någonstans det är att tömma gravvatten. Men det tror jag att det kommer att lösa sig när vi når fram till vår destination i eftermiddag eller ikväll. Men nu drar vi. Inside good, outside bad.